var en gång en liten bäver som var dag mumsade i sig massa näver. Till synes en dag som alla andra. Inte ens vädret gick att klandra. Men just idag var denna trygghet skör. Den lilla bävern hade fått syn på en flanör. Bävernästet skulle drabbas av en kupp. 2 Stockholmsjägare hade precis dykt upp. Då var det dags igen. Jakt i jakt, ditt favoritprogram på YouTube. Jag är på väg upp till Bergslagen för att jaga bäver på Sveaskogs marker här uppe. Och jag ska träffa min polare Simon. Simon tror ju att vi ska liksom ligga och pörta i ett litet tält någonstans ute på någon granruska. Vänta på Jompen. Han tror att vi ska sova i något billigt 2-mannatält på marken. Jag överraskar honom lite med den här rackaren. Så jag tänkte överraska honom med den här rackaren. Vad gillar ni min rig? Gärna lite mera åt glampinghållet kan jag tycka. Blir det ändå några nätter här ute i spenaten. Och då kan det vara skönt att sova varmt och gott. Och liksom, man får lite varm mat och man har torra kläder. Och, ja, det vet man inte. Han lär ju dyka upp här vilken sekund som helst. Så då ser han kommer. All right då, Börje. Småviltskort. Småviltskort. Ja. Arnings på Kroten. Jättestort, jättefint område i gränslandet mellan Dalarna, Örebro och Västmanland. Just det. Här då kan man boka sig ett område för att jaga småvilt under höst och vinter. Områden som är väl någonstans runt 1000 hektar, lite mindre och lite större. 10-tal områden. Men då är det mestadels alltså, skogsfågel man jagar då på de korten? De flesta som kommer hit och jagar skogsfågel och hare. Som idag ska vi ju ut och titta lite grann efter bäver. Bäverjakt har vi också tidigare sålt där i. Det gör vi egentligen inte idag, utan idag säljer vi bäverjakt till några få sällskap för att just kunna förvalta bävern som förvaltar allt annat vilt. Just det. Bokningen av de här jaktmarkerna sker ju på internet och via sveaskog.se under jakt. Köper man det ungefär som man köper vad som helst online idag. Typ, de här korttidsmarkerna är kanske 10 000 hektar. Och vi kommer att vara på specifika ställen i specifika vattendrag och titta efter bäverna. Misstänker att det inte är jättemånga andra jägare ute nu. Det finns inga andra jägare ute nu. Great. Så nu är vi nära. Det måste vara här någonstans. Ja, men vad i helvete. Hade man ju kunnat lista ut. Här! Men vad fan är han för någonting? Är man förvånad? Tja! Skämtar du med mig? Ja, men vi tänkte att vi skulle bo lite ståndsmässigt. Men vad är det här för någonting? Det är ett taktält, kompis. Men alltså, hur schysst är det där? Ja, det är skitnice. Men jag vet inte. Ja, men alltså, vad fan? Nej, jag måste kolla. Får jag kolla? Ja, varsågod. Det finns öl i kylen. Ja, jo, otippat. Men det är kungligt här inne ju. Här vill jag bo. Ja, det här var ju ganska spartanskt. Fin va? Jättefin. Men du... Det är bra jakttema i den tycker jag. Ja, jag har ansträngt mig. Det är ju troféer överallt. Ja, jag såg det. Men jag vill sova här. Ja, får jag det? Det är taget. Alltså det är hur schysst som helst ju. Utsikt över sjön och... Va? Absolut. En husbil. Ja. Nej, men vad fan, vadå? Jag måste ju liksom... Jag tänker att vi smäller lite käk och sen drar vi ut och jagar. Tiden går fort. Tiden går fort. Du, jag känner mig redo. Jag med. Jag är taggad. Ska vi jaga bäver? Ja. Kör vi. Kör. Ja. Det blir skitbra. Ta det bästa nu. Kör på. Skit. All right, vi har delat upp det. En liten å som meandrar sig genom landskapet här. Så att Simon får ta den här biten och så knallar jag nerströms 300 meter ungefär. Titta rådjur. Så det kryllar av fällda träd med skalad bark och här har de haft buffé.
vi se om vi hittar på någon bäver. Det är väldigt mycket färska gnagar. Så de är i området. Så nu provar vi lyckan. Där är hyttan. Jag såg något som plaskade till i vattnet precis stilla här nere. Det är en bäverhytta här nere. Den ser ganska gammal ut. Men det är en hydda i alla fall. Jag vet inte om den fortfarande är aktiv. Men jag tror att det finns en god chans att få syn på dem här igen. Det kom något flytande ner med strömmen här, men det var fel sorts vilt. Gräsänder jagar vi inte idag, särskilt inte med kula. Här är något som ligger. Jag tror att det där är gammalt. Jag har gått en bit uppströms här och det är inga visten överhuvudtaget. Så de verkar ha sitt tillhåll där nere. Det är klart det kan komma någon och flytta förbi här, men det känns som att stället vi var på tidigare är betydligt hetare. Jag håller mig på att dämma igen också. Så jumpen sitter nog farligt till. Vi ska gå runt kröken där borta och bara se om det blir lugnare. Och något mer gnag. Annars vänder vi tillbaka. Drömmen här är ju att man kan se på backen där borta. De har släppt upp grenar och sitter till mumset. De hämtar borta på buffén, kommer med tallriken. Och så ställer de sig till bords här borta. Och det är ju precis det jag vill ska hända igen. Komma med pinne, upp och käka. Pang. Hörde hur det skalpade till där nere. Såg en svallvåg från bävern. Så den lämnade just hyddan. Men det var också allt jag såg av bävern. Stanna där. Smyg bort. Han fortsätter bortåt. Ja, vi följde efter en bäver. Dröjde inte länge. Följde efter den, men den pep ut utanför marken. Gränsen går vid den här bron. Så den dök under och stack iväg. Så det är bara att ta nya tag. Vi går bort och kollar om vi hittar några fler. Här håller hon på och dämmer igen. Vi ska försöka hitta en bra lucka så kan ni få se. Det är väl där han har suttit och hållit på. Eller jompen när någon kommer och störde. Så vi smyger ner och ser om vi hittar någon lucka. Det känns ett där nere. Så hur det gick. Simon sköt.
till slut. Jag var lite orolig i skotten. Det skulle bli kul att kolla filmsekvensen vart det tog. Den hoppade ju liksom till direkt i skottet, så det kändes som att den inte var riktigt bra träff. Brukar de ju bara tippa omkull. Men ja, oavsett, vad flöt den? 20 meter ungefär. Skönt, kul. Kul för Simon alltså. Fick se en bäver. Alltså det kan ju vara så att det är lite stört här nu, men jag sitter ändå kvar tills det går mörkt. Det finns ju garanterat rätt många bävrar här. Jag har i alla fall omsatt 2 idag. Varav en är fälld, så vitt vi vet om det var en av dem vet vi inte, men 2 olika har vi sett. Vi sitter kvar tills det blir mörkt helt enkelt. Grattis till bävern. Tack så mycket. Ja men fansen, det är snart läggdags. Jag ska klippa upp mitt taktält tänkte jag. Och ja, men det kommer nog bli kanske ett par minus. Ja, men det känns så. Det känns som att det är lite bitigt, men det där är ingenting som en hårding som dig. Nej, det ska nog det grejer du. Säger vi nu. Sen bara vaknade jag och ett par kalla fötter kryper ner. Så säck och bara. Simon. Vad mysigt. Jag sover här. Ja, nej, absolut. Upp tidigt imorgon. Ja, väldigt tidigt. 4 va? Ja, men bra första dag. Ett bävert skjutet redan första dagen. Ja, verkligen. Ja, snyggt jobbat. Snyggt. Kul. Ja, verkligen. Det är snyggt av dig. Snyggt. Ja. Klockan är 4:15. Och igår... jag skulle gå och lägga mig. Stod här och pinka och lyste med pannlampan ut över sjön. Och då såg jag en bäver simma här ute. Här där vi bor. Men det verkar ha gått och lagt sig. Nej, jag tror vi får åka bort till andra stället. Simon! Jaha, idag nya möjligheter. Vi har delat upp oss idag. Jompen sitter 700 meter bort ungefär. Längs den här bäcken. Så vi kommer smyga på ett nytt ställe idag. Våran. Det är tidigare än röv på morgonen. Och jag ska tillbaka hit tänkte jag. Jag tyckte det var så jävla härligt där och fint där nere. Och tänkte sätta mig där och glo en gång till. Simon åkte vidare till ett annat vatten. En bit bort. Och jag kommer gå och speja här lite med kanten. Sen kommer jag posta där borta där jag satt igår. Tack. Vargspår. Och här längs kanten också. Det är några väldigt tydliga matplatser här nära. Jag tänkte jag skulle försöka smyga mig ner i skogen här och bara titta om det sitter någon liten dammråtta och gnager på en kvist. Gick precis längs kanten här, då kom det en björkpinne flytande. I det här lugna vattnet, så det är inte omöjligt att de sitter lite längre upp längs kanten. Så vi smyger på, så får vi hitta på något. Ja, du är jobbig. Ja, vi har knallat en bit längs ån här. Inte hittat någonting superfärskt förrän nu efter ett par 100 meter.
färskt och färskt. Det är en björk som de har fällt där nere. Som det ser ut som att de är uppe och gnager på ganska nyligen. Vi har bra uppsikt över själva ån också här, den svänger. Så vi har väl 100 meter sikt åt det hållet och 100 meter uppåt där. Så vi sätter oss och avvaktar här. Vinden är jättefin. Så vi väntar en stund, se ifall det kommer något. Det är någonting starkt som lyser. Solen har gått upp. Och jag har spejat omkring lite. Tassat omkring här runt stränderna och tittat efter färska spår. Och det är det gott om. Men jag tror... Jag blev lite förvånad över hur fort det blev ljust. Jag var ändå uppe 4. Men det räcker inte. Tydligen. Jaha, det är nog dags att börja avrunda lite. För jag har varit ute i 2,5 timme här på morgonen ungefär. Och det börjar bli så pass ljust. Så det känns som att det är ganska lönlöst. Nej, nu är det full daylight. Nu drar vi tillbaka till lägret och lagar lite frukost tycker jag. Det blir bacon, ägg, bönor och mackor. Kaffejuice. Här, nu är käk. Det blir bra, det blir jättefint. Kolla, vilken frukost. Jajamän. Du, det gick inte så bra den här morgonen. Nej, men det var en fin morgon. Ja, det var väldigt fint idag. Jag tänkte så här. Vi slevar i oss det här joxet och sen så sticker vi och fiskar. Och sen kanske farbror får blunda en stund innan vi drar ut och jagar sen ikväll igen. Liten gubbvila. Ja. Simon, skitfiske då? Sån här lite vackra tror jag på. Stora gäddtafsen på fortfarande. Alltså man är inte någon fiskechampion direkt, men något ska man göra. Man kan inte ligga och sova hela dagen. Ja, det blir en liten paus i bäverjakten så här mitt på dagen. Passar vi på att fiska lite ädelfisk. Vi ser hur det går. Halva jiggen försvann. Fan vad det är kul att fiska. Här kan en farbror sova en stund tror jag. Jag ska hämta täcke och en kudde. Gud så skönt. Så gott. Ja, helt magiskt. Himmelskt, eller hur? Ja, faktiskt. Du, mycket bra tack. Jag låg i hängmattan här och lyssnade på tallarna och bara... Alltså när vi kom dit igår för att jaga bäver, då var de ju redan där. Ja, Så jag tänkte att vi kanske skulle försöka vara där lite tidigare idag. absolut. Eller hur? Ja. Och av den anledningen så tänkte jag att då kan vi ju börja preppa middagen nu. För det är vi ska göra eller jag ska göra en korvstroganoff på vildsvinsfalu. Och den kan vi preppa nu. Sen när vi kommer tillbaka då är det bara på med riset och så äter vi. Absolut. Är det här? Bra plan. Ja. Bra plan. Ja. Ja, vad är klockan? Den är 4:45. Så vi har ju rätt många timmar på oss faktiskt. Jompen är väl en 600 meter härifrån ungefär. Prova på det hetaste stället där vi har sett som mest aktivitet. Där även jag sköt första dagen. Så vi tror på det.
håller tummarna för Jompen idag helt enkelt. Det vore jäkligt kul om man lyckades. Ja, då sitter man här igen. Vi har ju preppat middag. Den står färdig och bara väntar på att bli äten. Borta i vårt lilla läger. Allt för att vi ska kunna jaga så länge som möjligt utan att känna stress för någonting annat. Precis på vägen hit då såg vi en bäver som plaskade med svansen i vattnet, men den var i samma vattendrag, men precis på andra sidan där jakträtten tar slut så att säga. Här sitter man ju inte så jävla dåligt faktiskt. Jompen kom precis fram till sin plats där han ska sitta och stöter på en dam som bor i huset ett par 100 meter därifrån. Då hade hon kommit gående över bron och då hade hon stött en bäver redan nu. 10-5, så de är aktiva. Den hade simmat uppåt mot vårat håll. Det är väl en sträcka på 700-800 meter i vattnet här. Så har vi tur så kommer den här. Polyuretan som den här heter, det här materialet. Också, det är ganska skönt för att polyuretan innehåller jättemånga små luftbubblor. Så när man tar i det, då känns det liksom inte kallt. Utan det är liksom lite som, ja, men som frigolit kanske. Fast hårdare. Ja, det är som vanligt när man sitter och fipplar med annat. Som vi för övrigt satt och diskuterade. Det är som att ta med hoven när man ska ut och fiska. Det är att jinxa alltihopa. En påse nötmix slet vi upp, började mumsa i. Simmar den förbi utan att vi märker. Men ja, så är det. Den mässade Jompen. Han kommer knalla hit. Så det är fler bävrar. De bor inne i, de kom ut ur, ja, vad ska man säga, flodbanken. De bor liksom in under. Såg en liten som kom ut där nu. Den stora sitter kvar där borta. Så vi väntar in honom så ska han få göra ett försök. Simon hörde just av sig och sa att det var multiple beavers. Jag hämtar självaste bäverkroken och springer dit. Han cirkulerar här fram och tillbaka. Men det kan ju lika gärna, det kan vara 3. Det kan komma en till. Han kommer tillbaka. Sen kommer vi sätta oss på mark. Hur ser mark? Den slutar där. Okej. Den kanalen som går in där. För att allting som är på den sidan av gränsen är lovligt då? Ja. Okej. Ja, men då postar vi ut här då. Ja. Jag har ju krusningar där. Vad fan var det där? Ja, just det där ja. Där. Ja, det stora trädet. Just det. Pass på. Skott kommer. Han är död. Han kröp ner i vattnet. Jag ser klar ut va? Ja. Fint skjutet. Tack. Åh jävlar vad djupt det var. Vad sjukt. Okej, det är vansinnigt mycket bäver här. Simon håller på att hjälpa mig att dragga efter bävern här borta. Jag har stått en stund och hållit på. Så vi tar oss om lite. Det är lite strömt här. Och sen möter vattnet en ny
en ny strömfåra här som är mycket mera snabbrinnande. Så att har den åkt ut där, då är den tyvärr goners. Men det sjuka när vi står här och draggar, då kommer det fler bävrar simmandes in på 5 meter. Det är helt vansinnigt mycket bäver helt enkelt. Och så att när jag såg här och draggade, då sprang kamerakalle iväg med kameran och började filma, körde naturrutan här borta i träsket och fick jättefina bilder. Men det är som sagt helt galet, de är ganska orädda, eller väldigt orädda och väldigt vältaliga heter det inte, flertaliga heter det. De är många helt enkelt. Nu ska jag dragga. Tur har så jävla bra stövlar. Är det du som är dragmaster Flash? Ja det. Nej fy fan, vilken osis. Ja, men sån är jakten ibland. Så är det. Hör du, det är snart mörkt. Jag skulle slänga upp tältet där jag ska sova. Yes. Kan du tända brasan så fipplar jag i ordning ditt tält? Självklart. Ja, tack. Taget. Skål och tack för en härlig jakt. Oj. Skål. Här i finns det alltså regnbåge. Och när man har fiskekort, då får man faktiskt stå i campingförbuden här. Men har man fiskekort får man stå här. Det är säkert, det finns en skylt som säger. Jaha, ja. Du ser. Du flinar, men det är så. Specialliv. Så man kan köpa fiskekort på Sveaskog och dra hit och fiska regnbåge. Och jaga småvilt om man vill det. Det är inte dåligt. Nej, det är ju världsklass. Ja, faktiskt. Vältklasse. Du behöver inte så mycket mer än så tror jag.